Hej! Du kanske tror att det här bara är en lägenhet. Men för oss på Riksbyggen så är det så mycket större. Det är ett sätt att bygga ett hållbart samhälle. Och det ligger mycket tanke bakom. Inte bara på huset utan också området runt omkring. Huset ska vara välbyggt och kunna leva länge. Och det ska vara lätt att leva hållbart här. När vi bygger våra hus försöker vi göra så litet avtryck på planeten som det bara går. Att bygga med klimatförbättrad betong är en väg vi provar. Att lagra energi i återvunna bussbatterier är en annan. Vi vill vara med och driva utvecklingen mot ett hållbart samhälle. Det gör vi även på andra sätt. Som att installera solceller, anlägga odlingslotter och ordna bilpooler till de boende. För oss är hållbarhet både stort och litet. Det stora helhetsperspektivet är en förutsättning för att kunna göra rätt i det lilla. När vi källsorterar och tar cykeln till affären. Riksbyggen startades för över 80 år sedan som ett svar på arbetslöshet och bostadsbrist. Vi är ett kooperativ. Vi ägs av våra medlemmar och ibland är våra kunder också våra ägare. Och det betyder att vinst inte är ett mål i sig, utan snarare en långsiktig förutsättning för att vi ska kunna jobba och skapa bra boenden för alla. När vi säger alla menar vi unga och gamla, familjer, ensamstående, par, första egna hemmet eller sjunde egna hemmet, de som vill hyra och de som vill köpa. Det är de vi lyssnar på när vi bygger och förvaltar bostäder som ska hålla för verkligheten. Vi bryr oss väldigt mycket om våra hus- och bostadsrättsföreningar. Så mycket att vi alltid stannar kvar när det är byggt klart. Och sköter om fastigheten så att människor ska trivas i sin förening och i sina hem. Vi förvaltar, underhåller och renoverar bostäder. Men också kommersiella fastigheter. Så att de ska vara välskötta, energieffektiva och stå väl rustade år efter år. Som du förstår så är Riksbyggen inte som andra företag. Vi startades för att vara med och bygga ett samhälle där människor mår bra och bor bra. Och det kommer vi fortsätta att göra. Vi utvecklar, vi förvaltar och förbättrar rum för hela livet. Allt för att vi tillsammans ska skapa en hållbar framtid.